Styrbjörn Koliander blev bara 36 år gammal. Han föddes här i Lundet 1940 som en av fyra barn till juristen Sven Larsson och Gunhild Koliander. Men bara 16 år gammal startade han nattklubb i Göteborg tillsammans med Fabian Karlsson. Det var 1966 som q klubben öppnade sina portar på Norra Larmgatan. Fabian lämnade efter kort tid klubbverksamheten för att studera konst och öppnade så småningom konstgalleri på Bond Street i London. Men Styrbjörn stannade kvar i Göteborg, och U-Club blev innestället för alla gästande rockband, både inhemska och utländska. Klubben bytte lokal flera gånger för att slutligen hamna på Kungstorget. Och 1970 döpte Styrbjörn kolleander om klubben till Gustavus Adolfus och det var där på klubben Gustavus Adolfus som Styrbjörn Koliander dödades kvällen den 1 februari 1976. En 23-årig värnpliktig man beväpnad med k-pist avfyrade sammanlagt 33 skott in i klubblokalen. Förutom Koliander dödades också en 17-åring som stod precis in vid entrén och som inte ens hade åldern inne för att gå på krogen. Ett flertal andra personer skadades.